Att växa upp och leva i en familj med 12 barn bjöd på både unika, roliga och svåra upplevelser. Min äldsta syster, 17 år äldre än jag, fungerade som mamma för de 4 småflickorna som vi i allmänhet kallades. Jag var nummer 2 och näst äldst bland dessa 4. Varje söndag, året runt, såg Maj-Britt till att vi fick på oss söndagskläderna och hand i hand med varsin kollektpeng i Maj-Britts väska gick vi andaktsfulla in i missionshuset. När jag la min slant i sparbössan bockade den lille svarthyade pojken som satt fast på bössan. Under kommande år, fram till tonårstiden, kom då och då bilden av den lilla pojken fram för mitt inre. Och jag kände att jag vill utbilda mig till sjuksköterska och resa till Afrika för att hjälpa de svarta barnen. Jag tog realexamen 1955. Under de 4 studieåren sparade jag min veckopeng. Jag hade planerat att köpa en tur- och returbiljett för att ta tåget till Linköping. Väl där sökte jag upp centrallasarettet och husmor för Birgittaskolan. Efter att ha framfört mitt ärende säger hon: "Vi har en elev som är sjuklig. Du kan få hennes plats." Glad som en lärka tog jag tåget hem till Tranås för att berätta den stora överraskningen. Mina föräldrar vände sig inte till mig när de svarade: "Hon ska ta studenten först. Ring du imorgon och tala om att hon inte kommer", sa pappa till mamma. Ville inte fortsätta läsa, men hade inget annat val. Under andra gymnasieåret träffade jag vad jag trodde mitt livs kärlek. Blev förälskad för första gången och vi förlovade oss. Efter några månader förstod jag att förhållandet var ohållbart. Mamma ville inte höra talas om en brytning. Man ska inte ha mer än en man, för annars är man en dålig flicka, uttryckte hon sig. Under senhösten blev jag gravid. Det blev samtal med skolsköterska och kurator. Jag hade inte en tanke på att inte föda barnet. Men det var opassande att vara höggravid inför examen och religering var enda utvägen. Min pappa köpte blommor och besökte rektorn på Högre allmänna läroverket. Hur det samtalet utspann sig vet jag inte. Men jag fick fortsätta skolan om jag gifte mig på februarilovet. Det blev giftermål och studentexamen. I juli föddes ett gossebarn och här började min resa som husmor och mamma. Jag visste hur jag skulle göra. Jag gjorde som mamma. Jag var mycket lycklig över mitt barn, men relationen till min man blev allt sämre. Tiden gick. Jag läste kemi på Hermods och skötte hem och barn. På julafton följande år föddes en lillebror. När barnen var 4 respektive 2,5 år gamla ville jag skiljas. Min man sjukskrev sig och reste till sin mamma. När han återvände lovade han att delta i familjelivet mera och gav mig en påse twist. Jag blev så glad över denna gåva att jag tog honom tillbaka. Efter 13 år och ytterligare 2 barn skildes vi. Eftersom det är du som vill skiljas är det du som ska flytta. Du har ingen utbildning, ingen inkomst och har inga möjligheter att ta hand om barn och hem på egen hand. Dessutom har du inget ratt i hemmet och ska ingenting ha, sa han. Jag packade en blå resväska av papp och gick ut genom dörren.